Nu ska vi bli tekniska här i musikbyrån. Det ska handla om ett milt sagt kultförklarat instrument. Ett instrument som används av alla från Beatles, Pink Floyd och Kraftwerk till ABBA, Aerosmith och Blur. Det ska handla om mellotronen. Och mellotronen, det är ett instrument som började utvecklas under 50-talet. Och tanken då var att det skulle vara den kompletta enmansorkestern. Vi tänkte börja pedagogiskt med ett kärt återseende. För vem kan bättre förklara hur en mellotron fungerar än Mikael B. Tretow? Det här, det är en mellotron. Det är alltså ett mekaniskt instrument. Konstigt nog, mekaniskt elektriskt instrument, så det är inget elektroniskt instrument. Utan tonen, den frambringas utav bandspelarband. Och sen så sitter banden här i en stor slinga här. Där satt han. Det är alltså slingor som är här under, som hålls ner utav fjädrar. Trycker man till här så förs bandet emot tonhuvudet, spelas av. Och sen så dras det ner av en fjäder. Och så kan man växla till stråkar. Skräckfilmsstuket. För att inte tala om skräckfilmsstuket. Det är otroligt otäckt. Död, burkig. Puckelryckig klang. Ja, nej. Det kanske är spöklika i det här att de som spelar är döda för länge sedan. Och det låter nästan som de var när de gjorde det också. Det är det. Att det är såna... Hur lät det i dina öron när du hörde en mellotron när den kom? Jag var oerhört besviken. Dels för att det brummade om den hela tiden. Och sen att det var så väldigt dålig ljudkvalitet. Alltså, hi-fi var det inte något att snacka om. Och det är först på senare tid som jag började tycka att ja, okej, ta det för vad det är. Och då är det ballt, va? Men det var faktiskt inte avsikten med det. Avsikten var att den skulle ersätta alla instrument, va? Men det sket sig. Ja, mellotronen bygger alltså på att man tagit och spelat in varje instrument var för sig i en studio. Tagit ton för ton. Och då sen placerat de här banden som det då blir. Och placerat dem i en vit liten tramporgel liknande låda. Men istället för att mellotronen blev ju aldrig den här riktigt enmansorkestern som man från början hade tänkt sig. Utan istället så blir det vad man skulle kunna kalla för kanske världens första sampler. Plötsligt hade man tillgång till stråkar och blåsinstrument utan att behöva hyra in en dyr orkester. Kruxet var bara att mellotrontillverkningen i princip upphörde i slutet av 70-talet. Och de mellotroner som fanns, de blev förstås efterhand ganska dåliga. Idag är trots detta mellotronen mer använd än någonsin. Och det är nästan helt och hållet det svenska teknikfreaket Marcus Rechs förtjänst. Musikbyrån har varit och hälsat på i verkstaden. Om vi då börjar i början helt enkelt, det vill säga Beatles, som ju ändå är de som först verkligen gjorde den mellotronen känd. Ska vi se här, jag tror det finns 8, där ligger den. Det brukar vara det som är infallsvinkeln, att man nämner Strawberry Fields. Och då vet alla, jaha, ja visst, jaha, är det så det ligger till? Många säger då, jaha, det är någon form av synt. Och då får man ju då välja om man ska gå in på djupet eller om man ska bara låta det vara, det är en slags synt liksom. Och det är det som är det unika också med den, att det är inspelade ljud. Det är att det är någon som har spelat flöjt en gång i tiden. Som är det ljud som ligger och som spelas upp. They're being built now in Sweden and they're more reliable now. He's made a lot of design improvements on them. Det är bara gøy och inspirerande att möta folk som är så upphängt i detalj och liksom verkligen skapar glädje med det instrumentet liksom. Marcus Rechs har snöat in ordentligt på mellotroner. 80-talets musik tilltalade honom inte riktigt. Istället lyssnade han på favoritband från 60- och 70-talet och identifierade tidigt mellotronljuden. När dåvarande kompisar med samma musiksmak behövde få sin mellotron lagad så ryckte han in. Det var där jag då med min teknikintresse kunde komma in och hjälpa dem. Liksom. För att jag kom inte alls från musik, alltså som spelande musiker själv, utan det är från tekniksidan bara. Och det var ju ingen annan som var intresserad av att ta tag i det. Det var ju bara gammalt skrot. Det var ju bara gammalt skräp. Man kunde ju få mellotroner för några 100 lappar liksom.
Men det var inte bara Marcus som såg något värdefullt i mellotronerna. I USA fanns musikern och instrumentsamlaren David Keane, och de två entusiasterna blev kompanjoner. Amerikanen hade inte bara samlat på sig ett stort antal instrument utan också köpt rättigheterna till mellotronen, lyckats samla ihop alla gamla originalband till mellotronens olika ljud och nu börjat nytillverka band. Vi hade ju någon mellotron där det var ett, två band som var av. Ja, det var ju kört. Liksom. Det är en speciell bandbredd och ljuden hade man ju naturligtvis inte heller. Så det, man var ju helt ställd. Och då trodde man ju liksom, det här kommer ju inte, ja det kommer ju försvinna det här. Det är ju verkligen på upphandling. Men när man hörde då om David och han, att han ville blåsa liv i varje fall på en väldigt liten nivå. Då hade man ju aldrig kunnat drömma om att det skulle kunna bli sånt intresse för det igen. Liksom. Beatles och Moody Blues började använda mellotronen och band som Yes, Genesis och Led Zeppelin tog den vidare en bit in på 70-talet. As the sun fills the ground. Idag används urtidssamplen mer än någonsin tidigare. The Ark, Radiohead och Amy Mann är några exempel och nu är 60-talsinfluenserna inte längre så påtagliga. You're beautiful. You are a king up there on your throne. Would you be wise enough to let me go for this? Oasis Wonderwall från 1995 var låten som satte fart på mellotronåterkomsten riktigt ordentligt. Så är den här, det är ju cello. Den spelades ju överallt, den var ju på radio och liksom, det var ju så stort så det liksom, den var väl, ja den var ju klart i klass med Strawberry Fields vad som gäller spridning och hur mycket den spelades på radio. Där var det väl många som då Där du fick en verkligt breda spridning som då liksom hajade till, aha liksom, vad är det här? Det här skulle jag också vilja ha. Jag satt i staten och så läste jag i ett eller annat blad att de skulle lage 50 mellotroner med lite bättre speck och de skulle liksom vara lite mer harföra liksom. Hello. Hi. Hi. Hi då. Och vi har också. Tack så mycket. För jag hade brukt någon för på med aha-plater. Och där var det väldigt så att de satt med vifter och skruvtäckaren klar på varje ton du spelade som att justeras liksom. Så det appellerade till mig att det var lite mer att du slapp att göra det. Så jag beställde min från staten egentligen först då. Men jag ville ju ha den i Norge då, och då sa han att partnern hans kom från Sverige liksom, så det var i Marcus som jag blev mer känt med. Så nå är halva huset mitt såna boxar med lyder liksom som jag har, så där. Det var väldigt lätt att spela det, ja. Ja. Hör du? Jag jobbar med det. Jo, tätt på mellotronen generellt. Ja. Ja. Ja, den där är faktiskt den blev jag klar med för 20 minuter sedan att ställa in. Så att den där är... Ja, jo, det. Nu bygger Marcus helt nya mellotroner. Åker och lagar trasiga exemplar runt hela världen, tar emot besök i verkstaden och ser till att band på Stockholms besök har instrument att spela på. Den antika ljudsamplen har fått sin renässans trots tekniska brister och klara begränsningar. Eller kanske just därför. Så bandet har matats över här då av tryckrullen och spelats av tonhuvudet. Och sen när man släpper tonen då, tjup, åker det tillbaka. Man har 8 sekunder på sig. Och när bandet tar slut, då är det så pass, det är inte så hårt bandet.
dras inte med så mycket våld så att det blir det stannar bara liksom. Det går inte av naturligtvis eller någonting sånt där, utan det bara stannar i slutpunkten. Det hör man på Oasis Wonderwall på slutet att det och så stannar det. Ja, till Marcus med ditt lista kan också läggas att han faktiskt har lagat en mellotron som tillhört självaste John Lennon. Dessutom så brukar faktiskt franska Air vara och hälsa på i verkstaden så fort de är i Stockholm.